Jag heter Mia Kum. Jag är här. Idag är jag faktiskt nästan Höjkur, som egentligen skulle varit här och pratat som projektledare för det här. Vi har dock jobbat väldigt nära ihop tillsammans med många andra i det här projektet. Vi har också i det här projektet haft förmånen att jobba tillsammans med räddningstjänsten i Skellefteå, som är otroligt teknikorienterad och förändringsbenägen och har jobbat tidigare med oss i liknande projekt. När vi började med att jobba med SafePost, eller innan när vi redan började med ansökan, så hade vi ett grundproblem. Och det är det att för att få rökdyka under mark och kunna göra en räddningsinsats så behöver man ha radiokommunikation. Vi har också sett i tidigare projekt att det har varit svårt. Ibland har det varit svårt att överhuvudtaget upprätthålla radiokommunikation. Man använder väldigt mycket tid i den kommunikationen till att rapportera var man är, vad man gör, hur mycket luft man har kvar. Och med tanke på att man kan flyga till månen så tänkte vi att det måste gå att göra det här på ett smartare sätt för att få mer säkerhet. Dessutom så finns det ju väldigt fina system idag, åtminstone i svenska gruvor, som positionerar folk. Problemet är med dem, ur ett räddningstjänstperspektiv, är att det är jättebra att veta var folk är någonstans. Men om man ska rökdyka, då vill man inte veta på en på 75 meter eller en på 50 meter. Eller ens en på 10 meter, vad rökdykarkamraten är. Utan man behöver veta en på en halv meter kanske, eller någonting sånt. Och vi har haft förmånen här också att ta med oss industrin i det här. Mobilaris är med och ger oss goda råd i det här projektet. När vi började så var syftet att se till att förbättra algoritmerna så att man kan positionera bättre och med högre upplösning. Det här är någonting som RISE 6 i Västerås har jobbat med. Under tiden som tjejen som höll på med det här var mammaledig så hann tekniken lite i fatt. Och vi har ägnat mycket tid nu åt att faktiskt använda teknik som finns, men att applicera det på ett räddningstjänständamål. En annan utmaning i det här har också varit att om man har ett system i en gruva som fungerar jättebra, så kan man ha problem om till exempel kablarna brinner av. Att man inte får kommunikation eller konnektivitet bortom det som där kabeln brinner av. Och vi har tittat på ad hoc-system. Lite Hans och Greta-tänk, att man kan lägga ut puckar och fortfarande behålla möjligheter till kommunikation, möjligheter till informationsutbyte. Och i den framtida autonoma gruvan, där man inte ska ha personer under mark vid normal drift, ja, då kanske man inte heller ska ha räddningstjänst som går ner och gör en rökdykarinsats. Man kanske ska ha något annat, ett fjärrstyrt fordon. Och det är också någonting som vi har jobbat med och titta på. Vad är det av den tekniken som vi använder i teknik, taktik, metodik som faktiskt går att översätta till fordonsstödda räddningsinsatser? Det vi har gjort, eller det RISE 6 i Västerås har gjort, är att kartlägga teknik och metoder som finns för att förbättra positioneringen vid räddningsinsatser. Vi har tittat mycket på wearable technology. Vad är det för vad är det för teknik som räddningstjänsten vill ha, och hur ska vi förmedla det här på ett bra sätt? Och hur ser vi till att nyttja det här i den framtida autonoma gruvan med ett fjärrstyrt räddningsfordon? Det vi ska göra nu, vi är ju i slutfasen på projektet, är dels att slutföra utvecklingen av taktik och metodik. Vi gör ett utbildningsmaterial för räddningstjänsten så att det här inte bara blir en snygg rapport utan någonting som räddningstjänsten faktiskt kan använda och utbilda sin personal efter. Och vi kommer att ha ett seminarium tillsammans med räddningstjänsten för räddningstjänsten för att implementera det här i deras verklighet. Och sen ska vi väl presentera en slutrapport också. Och nu tror jag min minut är klar.